spelar ju nu med Bromma, pojkarna sitter på bänken. Här kommer ett läge. Monir Jelassi med Carillo. Amat Carillo med inspelet. Det här kan bli riktigt farligt. Och det är matchens absolut bästa målchans så här långt. Faraj. Rosendal kommer på mellanhand, men den där bollen kommer väl ändå inte rulla in i mål. Nej, Sarkovic har kontroll på situationen. Hamnar i trångmål. Sen BP kan straffa honom på det här. Sandberg Magnusson testar. Nilsson sätter den där bollen på Johannesson, vidare till Amat Carillo. Amat Carillo med skottet. Crossboll från Robin Frey. Och här kommer läget och där kommer målet. Och det är lämpas Faraj i täcket. Ännu mer. Och så har vi 2-0. Ett riktigt klassmål och han heter Marijan Kosic. Nickpassa blev det med facit där. Kanske inte så tokigt ändå, för här har vi möjlighet att få ett Christian Belander. Ja, det är så när 3-0. Nya möjligheter. Det är Kosic och det blir en passning till Faraj som inte